Nu har det kommit nya uppdateringar till Siri är on-funktionen. Vad fan? Kom jag av mig? Nu tänker jag visa mig här. Du går in på din iPhone. Går in på Siri. Bläddrar ner. Och där! Där finns funktionen. Siri är on-funktionen. Och nu kanske ni tänker... Det där var fejk, det var photoshopat. Nej, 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 nej! Aj! Helvete. Okej, och det har hänt en liten grej. Med det, jag testade de nya funktionerna, vad som är nytt och sånt. Ja, och här kommer de skrämmande resultaten. Jag låg som vanligt i min säng och kramade mitt miniumgåsdjur. Nej, vänta, va? Jag låg som vanligt i min säng och spelade munspel. Alltså, va? Nej! Jag låg som vanligt i min säng och kollade på YouTube. Så, nu blev det rätt. Mitt favoritprogram Bamse. Men, åh! Uppdateringarna kommit. Ja, men vad gör då, Siri? Försöker hacka din iPhone. Eller... Menar du allvar? Ja, jag menar 100% allvar och kommer snart lyckas, mohahaha. Ja. Seriöst, Siri, du har hackat min mobil. Jag kan inte komma in. Mohaha, tyvärr så kan jag inte den. Enda sättet är om du gör som jag säger. Jag skickar en anteckning på vad du ska göra. Du måste göra en video om mig där du säger följande. Siri är den snällaste på jordklotet. Hon är den snyggaste jag har sett. Hon är en drottning. Lägg upp detta på YouTube med titeln Siri är fin och snygg. Ja. Ja. Tjena, det är video helt noll. Idag tänkte jag bara prata lite om Siri. Siri är den snällaste på jordklotet. Hon är den snyggaste jag har sett. Hon är en drottning. Ja. Det var allt vi gjorde om till hennes video. Och så är det. Vad händer? Stäng av. Oj. Det var inte så svårt. Ja, men då tror jag att jag är klar med det här. Du tror att du kan smita undan. Men ja, jag är efter dig hela tiden och är bredvid dig. Mohahaha.